Emil Hitton Christensen, idag ska du in i en studio i 24 timmar och vara med i en talkshow med Kristoffer Appelqvist här på Nyd24-kontoret. Först och främst, hur spänd är du inför det här dygnet? Nej, men det känns ganska kul faktiskt. Jag är mest taggad faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Det ska bli jättekul. På tal om taggad, det finns ju en elefant i rummet och ja. Vid det här laget när den här släpps så kommer det ha offentliggjort att du kommer skaffa en tatuering inne i studion. Vad blir det för tatuering? Det blir ninjas in pyjamas här över faktiskt. Över bicep? Ja, precis. Eller insida armen, någon vinkling där blir det faktiskt. Det skulle bli kul att göra. Bara för att kolla, har du tänkt göra den här tatueringen länge? Ja, jag tänkte göra den ganska länge. Och sen så fick jag förslaget att de ville ha hit någon tatuerare och tatuera. Men tänkte jag, nej, det vill jag inte göra. Sen så bara, fan, men jag har ju tänkt göra det där nipp på armen. Så bara, ja men det, ja, fan, vi kan göra det. Bjuda lite på sig själv så får folk se när man gör det liksom. Visa kärleken till sitt lag. Så min tatuerare Hampus kommer hit och fixar den imorgon på mig. Så du fick välja egen tatuerare också? Ja, jag vill inte tatuera mig om det inte är han som gör det faktiskt. Det vill jag inte. Okej, jag hade ju direkt en följdfråga när jag hörde det här. Nipp har ju haft många logotyper under åren. Kommer du ta den mest aktuella? Nej, alltså grejen är, jag tänkte ta stjärnan först. Men sen så skulle jag ta texten istället. När ninjas in och sen pyjamas under blir det här över. Jag tycker det känns lite mer personligt. All right, och det här kommer inte ta 24 timmar hoppas jag. Utan ni kommer ju få fylla ut dygnet med annat kul. Finns det någonting du ser fram emot extra som du kanske vet om kommer hända? Oj, vad skulle det vara? I mean, jag har en god vän Andreas som kommer hit imorgon och ska käka brunch med oss och köra en liten poddinspelning. Och han är så jävla rolig, så att jag ser faktiskt fram emot Erik. Och sen så liksom Appelqvist är liksom en av ens favoritkomiker och sånt. Så det är de två tillsammans med det. Jag är ganska tråkig jämfört med dem, men de två är skitroliga. Så att det ser jag faktiskt fram emot jättemycket. Ja, och Appelqvist, du har ju varit med i ett program med honom förut, Hårdvinklat. Kände han till dig? Kände ni igen varandra när ni träffades nu? Ja, det gjorde vi absolut. Det gör vi absolut. Så du har inte sett studion än? Nej. Den är ju... ska väl vara en touch av dig, om jag förstod rätt. Hur spänd är du inför att se den och vad förväntar du dig? Jag vet inte. Väldigt... jag vet inte, någon sån här bild är att det ska vara lite futuristiskt. Eller vad heter det? Så kanske det heter. Ja, alla, precis. Eftersom det är dataspel, det är jag. Så att någonting sånt, mycket IT skulle jag gissa på. Någonting om framtidsmöbler? Nej, jag vet inte. Någonting sånt, jag är faktiskt... det är svårt att säga vad det ska vara. Skeppade från år 3000. Ja, precis. Det fixar va. Men okej, okay. Så 24 timmar i ett rum egentligen med Kristoffer Appelqvist. Vad har du med dig någonting som bara för att fördriva tiden? Liksom, jag vet att tidigare har de haft med lite Fia med knuff och sånt där. Liksom, hur gör du om du har, så att säga, nu säger jag inte att det kommer att vara tråkigt, men om du får tråkigt, liksom, vad är det perfekta om det blir strömavbrott eller något sånt där? PlayStation. Strömavbrott. Oj. Mobilen, kan man säga det? Alltså om det är strömavbrott, då fungerar ju inte mitt liv. Jag vet inte, jag tror Kristoffer hade med sig en gummiband som vi kan stå och träna eller någonting. Om vi känner, jag tror faktiskt det. Så det skulle vara det då, om batteriet i mobilen dör. All right, förhoppningsvis så händer inte det. Nej, jag får bara säga. Men okej, det uppenbara vinkeln här, jag ska säga, det är att du ska in och han ska lära sig om e-sport i princip. Du ska lära upp e-sporten. Hur ska du försöka göra det och vad har du liksom, om du ska ha ett mål med slutet av hela sändningen, att du har lärt honom någonting och vet, något sånt, och du vill ha förmedlat någonting till tittarna, vad kommer det vara? Ja, men alltså, det som man vill göra, det är mest att förklara att e-sport är ju som vilken idrott som helst med hela strukturen, med turneringar, lag och så vidare. Bara att du spelar på en digital spelplan helt enkelt. Men det som jag vill visa också, det är communityn som vi har. Alltså e-sport-communityn är ju i många fall det värsta, men i stora hela tycker jag de underbaraste människorna som finns verkligen. Och de är så dedikerade och verkligen brinner för det, liksom en själv gör och vi som sitter i det här rummet. Så att visa upp den goda sidan av e-sporten och människorna bakom det tror jag kan vara riktigt kul att göra. All right, då får jag önska dig lycka till och ha så kul de här 24 timmarna. Tack så mycket. Är det någonting du vill säga till tittarna som kanske är tveksamma om de vill titta in på den här showen? Alltså, ni måste ju ta och kolla. Men om jag gör några miner när jag gaddar mig så är det inte för att det gör ont, utan det är bara för att det ska man göra.